I faderns och sonens och den helige andens namn. Ja, kära vänner. Jultiden börjar närma sin slut. Och vi kan gå vidare i kyrkoåret. Idag är vi samlade i Vinika kyrka. Och idag har vi 13-dagen. Och kärn tydarna, de visa männen från fjärran östern. De är dagens viktiga personer. Men viktiga är också kantorerna Ina Katila och Paula Sirén som är med idag. Samt Antti Palm som tar hand om att du kan se och höra någonting. Antti handskas med tekniken. Jag är Kim Rantala och jag vill önska dig välkommen till Tammerfors svenska församlingens musikandakt. En kärna lyste undersam. Thank you.
De visa männen från fjärran östern, de väckte uppmärksamhet. De hade kommit långa vägar. De hade hittat fram till Betlehem med hjälp av stjärnan. De var representanter för främmande folk. Här stiger vi över en gräns. Så långt hade Jesus varit mer en lokal gestalt. Allt hände inom Palestina. Det gör det ännu i 30 år. Men här kan vi se en glimt om det så kommer att hända i framtiden. Här kan man se någonting av Guds plan som sedan realiseras efter pingsten. Då Jesus som nu är född ska redan vara borta. Här talar man om en plan som började för länge sedan. Det kan man se i dagens bibeltexter. Profeten Mika skrev för länge sedan så här. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast. Som det högsta av bergen, överst bland höjderna. Folken ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Till från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, skipa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd, och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Detta visar att Kristus är ett ljus för alla världens folk. Trettondagen påminner oss om kyrkans missionsuppdrag. Julens budskap tillhör alla. Om vi ber: ja Gud, genom stjärnans ljus ledde du de vise männen till stallet i Betlehem och led dem se din son. Du gör också vårt mörker ljust. För alla som vandrar här på jorden är du ett ljus som lyser klart. Tack Fader för att du kallar oss alla. Tack för att ingen är obetydlig för dig. Du som ledde österns vise, led också oss fram till dig, till det eviga ljuset. Vi ber i din sons namn. Amen. Vilda stjärna, Oh.
Men vad hände egentligen på 13 dagen? Matteus han skriver så här. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judeen på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: var finns judarnas nyfödde konung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. Och de svarade: i Betlehem i Judeen, ty det står skrivet hos profeten: du Betlehem i Juda land är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sedan skickade han dem till Betlehem. Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sade han. Och underrätta mig när ni har hittat honom så att jag också kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria hans mor och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes och de tog en annan väg hem till sitt land. Kära vänner, Guds kärlek överskrider alla gränser och kräver att vi försvarar svaga och utsatta. Finska missionssällskapet utför församlingsarbete för att sprida Guds ord, speciellt bland diskriminerade grupper och dem som blivit utanför kyrkan. Tack vare språk- och bibelöversättningsarbete når evangeliet minoritetsfolk. Om du har möjlighet så kan du hjälpa till. Dagens kollekt går till Finska missionssällskapets församlingsarbete i olika länder. Du kan stödja arbetet via MobilePay och textmeddelande. Ge en valbar summa via MobilePay till numret 60809 eller texta Collect 10 till numret 16155 för att ge 10 euro. Må Gud välsigna din gåva rikligt.
Ja, kära vänner, vi kan se att Gud leder världen med många olika sätt. Han använder änglar. Maria 9 månader före jul i Nazaret. Och Josef lite senare. Eller herdarna på ängen. Alla fick budskapet av en ängel. Eller använder en kärna för visa männen från fjärran öster. Eller han använder en dröm. De visa männen fick råd att resa rakt hem utan att besöka Jerusalem eller Herodes. Eller han kan också leda världen med människor och budbärare. Profeterna, lärjungarna. Och kanske han använder också dig när du tröstar någon eller ber för någon. Hur har du själv upplevt det? Har du sett någon gång en dröm som betydde mycket för dig? Eller har du upplevt att en skyddsängel har varit närvarande? Har du upplevt att någonting som någon vän har sagt till dig har hjälpt dig vidare? Eller har en bibelvers, en julsång, en psalm hjälpt dig att vandra vidare? Jesus har lovat vid ditt dop ta hand om dig. Han sa att jag är med dig alla dagar till tidens slut. Så lovade han. Och även lovade han att den som kommer till mig ska jag aldrig visa bort. Vi kan vara trygga. Eller hur upplever du det? Här sitter jag vid altaret. Altaret representerar Gud. Vi upplever att han är här. Nu finns han ju bredvid oss också på många andra ställen. Men kanske vid altaret är det lättare att fokusera våra tankar. Låt oss be.
Jesus Kristus, idag tackar vi dig. Du kom till världen för vår skull. Tack för att du tar hand om oss och vår värld. Idag ber vi för alla som tror på dig överallt i världen. Vi ber för vår kyrka och vår församlingsmission. Och för de kyrkor och missionsorganisationer som vi samarbetar med. För teologiska seminariet i Hongkong. Vi ber för att alla folk får höra glädjebudskapet om dig. Om din sons födelse. Vi ber idag för våra närmaste. Vi ber för mamma och pappa, syster och bror, man och hustru, barn och barnbarn, mormor och morfar, farmor och farfar, grannar och vänner, kompisar och arbetskamrater. Ta hand om dem alla. Vi ber för de sjuka och döende. Låt julens budskap ge dem mod att ta till sig hoppet om det eviga livet. Vi ber för folken och folkens ledare. Bevara dem för makthungar. Och låt dem med vishet slå vakt om frihet och fred. Vi ber för dem som utsätts för krig och våld. Vi bär fram inför dig dem som blir offer för maktmissbruk. Vi ber för de förföljda och de hungrande. Gör oss alla till redskap för fred. Gud vår far, du sände din son till världen som en människa bland människor. Därför bär vi fram våra böner genom honom, vår Herre Jesus Kristus. Hela jorden gläder sig, frälsaren är född. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herre välsigne dig och bevare dig. Herre låt sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herre vände sitt ansikte till dig och ge dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.